Hej, välkomna till SNES Nintendo Switch Online. I förra avsnittet så spelade jag lite Brawl Brothers. Och nu så ska vi testa på Breath of Fire. Och ja, jag vet inte vad det här är för något riktigt heller. Lite samma som förra avsnittet. Men det verkar vara gjort av Capcom. Och det känner man ju till liksom. License by Nintendo och så grejer bland annat. Nu ska vi se här. Där springer någon. Hallå, hallå. Vad kan det här vara för någonting, kan man undra. Breath of Fire i alla fall heter det. Det verkar coolt. Episkt namn får man väl ändå säga. Press start, okej. Vi kan bara välja new game, så vi kör väl det då. Save 1 antar jag att vi kör. Och ja, vi skriver väl aldrig den här. Något sånt här. Oj, ja det fick bara bli 4. Ja, då, eller vänta, eller va? Nej, vänta va? Ja, det får bara vara 4. Då får det bli A. End. Okej. Normal antar jag. Stereo. Ja, det verkar bra. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Yes, då kör vi. All right. Då ska vi se vad det här är för någonting. Hallå, hallå. Wake up, warrior. Disaster has struck. We need the power of the dragon. Okej. Okay. Episk story alltså. Okej. Lite eld ser jag nu. Intressant. Det här verkar ju trevligt. You'll perish if you don't wake up. Om det är lugnt, jag ska vakna, chilla. Jag tryckte bara på snooze, okej. The village is engulfed in flames. Everything is burning. We must go. Okej. Skulle det vara att han blinkar innan där när det typ så här blir svart ibland? Jag tror det var det. Okej, vi kan röra oss. Vi kan inte göra så mycket mer, så jag antar att vi sticker hitåt. För efter den här snubban. Det verkar ju... Oh, shit! I'll stop this fire. Rada de cabra. Kuspo. Vad händer? Ja. Simsalabin. Vad heter det? Skitsamma. Hej då. My magic was once strong, but at my age I can barely douse this fire. Okej. Okay. Trevligt, ja, då fortsätter vi neråt. Ner här ser det ut som att vi ska gå. Ner för en trappa. Yes. Vad är det här för ställe? This building is safe from the flames for the time being. Okay, kan man byta typ så här textgrejen eller någonting igen? Hur gör man det? Det kanske inte går, skitsamma. Vad är det här för snubbar då? The fire is so intense. It doesn't seem natural. Okej. Okay. Let's go. SMS Magic will hold the... Oh, I can... Yes, sorry, okay. SMS Magic will hold the flames long enough for us to escape. Uh-huh. Hello? We don't know what caused the fire. Luckily, the people here are safe. Mm-hmm. Men vad ska vi göra för att fortsätta nu då? Ska vi gå ner här eller någonting? We woke up surrounded by the flames. What have we done to deserve this? Jag vet inte. Men vad... this building is safe from the flames for the time being. Jag måste väl ner här, eller? Antar jag. This building is safe. Ja, but not for long, I don't know. Ja, oh, kolla, nu flyttar hon på sig. Our faith is in Sarah. Her magic will keep us safe. Okej. Okay. Oh, the humanity. This is horrible. Oh, vad händer? Oh, tjena. Vad är det här för spel egentligen? Jag undrar lite vad vi gått in i, alltså. The dark dragons are outside of the village. We're surrounded. Oh shit. Vi omringar det. The dark dragon family is scheming against the other dragon families. Oh nej. I hear that Zog, the dark dragon king, vowed to conquer the world. And his first target is the light dragons. Uh-huh. Zog is an evil fool. Oh, jo, absolut. Why are they trying to destroy us? Ja, det är en bra fråga. Alltså det här påminner lite om typ om Stardew Valley, men det är väl mest grafiken. Zog fears us, he doesn't know what we've lost, the power of the dragons. That we've lost, okej. Intressant. Alltså det här är ju riktigt intens alltså. I won't sit by while they attack us. I say we act now. If we can't escape, there's only one thing to do. Fight! Mm-hmm. I will. I must. Use my magic against the forces of evil. Let's go! Oh, let's go! Wait! Vänta, vad är det nu då?
5 minuters cutscene bara här. We are too weak. Our group will be devastated by their powerful army. Jaha. Vad ska vi göra då? We can't give up. Let's show them the spirit of the dragon. Oh yeah. Det låter bra. Come on, Sarah. Let's go. Sarah, no. I must do my part on my own. Alltså, vad händer? Jag är så confused just nu. Vad är det som händer liksom? Det är några drakar och grejer snackar de om. Chief, what have you done? Sarah, I've turned him to stone so that the fire will not affect him. Remember our mission as members of the Light Dragon? Vänta, va? Stone or not, they'll still find us. True, true. Wow, vad gör hon nu? Vad gör hon? Sarah, alltså, hon är ju galen alltså. Wow, wow, det blir vitt. Alla är sten. No, why does it have to be you? We've suffered enough. I'll take care of the dark dragons. Oh shit. Sarah, be strong. When you're a warrior, you'll bring peace to the world. Jaha. Take care. May the power of the light dragon prevail. Trevligt. Är det slut nu med cutscenes eller kan jag få spela nu? I'll try to distract the dark dragons. Jaha. Soldier. Hey, someone's there. Sarah. Oh, whoops. Exposed. She has the power of the dragon. Take her to the commander. Oh, shit. Busted. Jaha, så då blev Sara tagen av de här då. We'll search the area later. We must take care of her now. Jaha. Alltså, jag är så förvirrad. Jag är så förvirrad. Sir, we've captured a light dragon. Okej. You set fire to our peaceful community. What do you gain from this? Jade. Okej, she has a point. Jaha. My orders were to eliminate all light dragons. I always follow orders. Jaha, okej. I'm just doing my job. Please don't blame me. Whoa! Hej Thor! Okej, det är Oskar lite nu. Whoa! Whoa, okej, alla stack. Hej då. No. Our village has been destroyed. Whoa, shit, hej då. Oj, oj, oj. Jade, wow, you're strong. Sarah, come on. Whoa, aha, är det Sarah som gör det, eller? Jag tror det. Whoa! Han är snabb, alltså. I can't let you interfere with Zog's plans. Nothing personal. Okej. Okay. We will stop you. Whoa. I don't think so. We have the goddess keys. Ah, shit. The goddess keys? Mm-hmm. You're a pretty good scrapper. Too bad you're on the wrong side. Don't come any closer. Oh, shit. Whoa. Vad är det som händer? What will you do with Tyr, the goddess? Alltså det här, så här har jag satt 10 minuter text. Mm, nice. It's all over. Ja. Okej. Okay. Vad är det som händer just nu? Jag vet inte. Take this slime. Är det här typ Minecraft story mode fast inte story eller inte Minecraft? Vänta, you didn't even flinch. Vad händer? Han typ brinner men han lever fortfarande eller någonting. Come on. Is that all you've got? Ha ha ha. Got him. Okej. Okay. Då antar jag att vi kanske får börja spela snart. Det vore ju trevligt faktiskt. Vad är det som händer nu? When the dragon family was at the peak of its power, a goddess of desire appeared. The goddess Tyr granted wishes. Dragons fought each other for her power. Okej. Okay. Trevligt. Tyr encouraged the fighting and watched the war between the dragons escalate. When the world was at the brink of destruction, a warrior stepped forward. Okej. Okay. Intressant. Kan det vara jag kanske? Vem vet? Det kanske är så. The warrior battled Tyr with his 7 companions and locked her up using 6 keys. These goddess keys were scattered throughout the world and hidden away. Intressant. Ja, så det här spelet är väl ganska bra antar jag, men det är lite för mycket story för att jag ska kunna göra ett
15 minuters avsnitt på det kanske, men nu blev det så här i alla fall. Jag visste faktiskt inte att det var så här. The Light Dragons balanced the power of the family and peace reigned again. Hmm, trevligt. Det är bra. Men nu kanske vi får börja spela då lite i alla fall. Eller? Alltså det är ganska välgjort i alla fall, det kan jag ge det. Väldigt välgjort. Men nu ska vi se. Nu lever vi igen, ser det ut som. Villagers, what's going on? What happened to Sarah? Ja, hon hade en epic battle alltså. Sarah saved us. Ja, det var nog lite så. Chief, don't you think that we should fight for Sarah? Jo, men det tycker jag faktiskt. Det är inte jag som är chiefen nu, men... old woman, we renounce the dragons. Renounce the dragons. Their battles aren't ours. Villagers, we must fight for Sarah and the pride of the light dragons. We must think of survival. Soon this place will be in ruins. No! Det är lite... Oh shit! Oh, whoa, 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 whoa. Alright. Lite läskigt nu. The warrior of the dragon is only a myth. We must escape now. Okej. Okay. Ja, då sticker vi väl då. Chief, I know that I should try to stop you, but I can't. Nej. Ja, men låt mig freaking gå och spela spelet, tack. Take this. It's not much, but you can use it for equipment. Vad för något? Kistan eller? You take 300 GP. Gold points då eller någonting. Nice. Då kan vi äntligen gå ut ur det här stället. Efter 12 minuter av egentligen the text och story så är vi ute nu. Det var ju nice. Ja, det är så här overworld, okej. Okay. Så det här var väl våran by då. Jag antar att vi ska hitta typ så här 6 nycklar eller sånt där. Men jag tror inte jag kommer göra det i det här avsnittet för det var lite för mycket story. Och jag tror inte jag kunde göra det, även om det inte var någon story, men vad är det här egentligen? Wow! Ja, det är lite här. Det är en sån här... Det är lite RPG egentligen, men yes, vi ska se. Då gör vi så här då. Slime attackerar vi. Boom. Nice, okej. Jag vet inte om vi kan parry eller sånt där, men jag tror inte vi kan det. Vad är AB? Slime. Wow! Okej. Oklart vad det var. Är det att jag slår båda två då, eller vadå? Antar det. Eller att jag... Jaha, det är auto någonting. Förmodligen, för den gjorde ju bara... Okej. Det är nog auto... ja, någonting. Jag vet inte. Kan vi göra någonting med dig? Hallå? Vad händer med dig? Är du... Oh! Hello guys! Oj, vad händer nu? Vad är det här för grej? Vi kör... magic eller någonting. You can't use this special power. Okej. Okay. Kör väl vanliga svärdet då. På fly. Oj, whoops. Han fick mig först, men okej, okay, nice. Men vad betyder AB då? Oj. Jag vet inte. Ja, vi kör väl den här bara igen, antar jag. Men han har bättre speed än oss, så han kommer ju ta oss först. Men ja, hej då. Där dog den. Nice. Okej, men vad är det vi ska göra då? Jag är ändå lite nyfiken på det här. Här är någonting, här är ett slott. Wow, hello guys. En till slime. Vi testar väl auto. Eller vad det nu ska vara. Jag tror det är auto, alltså att den bara gör det liksom så snabbt som möjligt. Och det är ju ganska nice. Men ja. Så där. Vad är EP då? Experience points kanske? Ja, vi går in här i alla fall. Nu ska vi se. Tjena allihopa. Our hometown, Nai, has been occupied by the Dark Dragons. Okej. The Dark Dragon forces have invaded our land. They now control Nanai. Intressant. Men jag tror att jag kommer sluta spela nu, för jag känner att... Ja, vi har kört en kvart nu, vi har inte kommit så långt. Och ja, vill ni spela det här spelet så kan ni ju liksom skaffa SNES Nintendo Switch Online. Så får ni se hur det är i fortsättningen här nu. Men jag kommer nog inte göra det på en video i alla fall. Jag kanske kommer köra det offscreen, vi får se. Men ja, tack så mycket för att ni kollat i alla fall. I nästa avsnitt så är det dags för nästa spel och det är Demon's Crest. Precis. Och ja... Det är bara 2 spel kvar nu egentligen, så nästa lördag egentligen, då kommer det vara de 2 sista här nu. Sen kommer det förmodligen släppas nya SNES-spel till Nintendo Switch Online. Men då får vi ta det då liksom. Men ja, vi ska göra den här i nästa avsnitt, så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så ge en like. Så ses i nästa avsnitt, så ja, hej då!